Här är Sörmlandsbokhyllan och bokstaven S. Vi börjar med två barnböcker som har en del gemensamt förutom att deras författare har efternamn som börjar på S. Båda jobbar på Stadsbiblioteket i Nyköping och båda har faktiskt gjort två böcker i någon slags serie. Den första, Lisbeth Sommarström och Anna Blåder, Jag vill ha gröt, är en av två böcker. Den kom för några år sedan med en klassisk så här barnbok i lite 50-talsstil på illustrationerna. Så där. Jättefin. Och även Nina Stateus Lugn och fin på spökjakt. Även det är numera två stycken böcker. En liten annan stil. Den är illustrerad av Kajsa Hallström. När man går upp lite i åldrarna, lite, kanske lite äldre barn och även vuxna, så har vi Eija Salminen och Rainer Packinens bok Lakritspipor och korvsoppa, som är på två språk, svenska och finska. Handlar om en familj som flyttar från Finland till Sverige och till Sörmland för 50 år sedan. Så texten i svart på svenska och i blått på finska. Så att man kan läsa dem tillsammans, två personer som kanske inte helt har samma språk. Mera på S, Eva Stilling, hennes första roman. Om henne talar vi inte, som handlar mycket om relationer, föräldraskap, etiska frågor. Och det finns väldigt mycket i den här boken som man skulle kunna diskutera i till exempel ett författar i en bokcirkel. Och jag vet att Eva har också varit ute jättemycket och pratat med sina läsare och diskuterat den här boken. Och hon är också en väldigt erfaren lärare i kreativt skrivande. Så det var den på S. Och slutligen Astrid Seberger har vi tre böcker av. Vi har en som är lite grann som en fackbok, eller i alla fall sakprosa. Den heter Den skamlösa nyfikenheten och handlar om liksom samtalets kraft. Hon är ju då läkare, Astrid Seberger, vid Karolinska tror jag, men bor i Flen, trakten kring Flen. Och hon har också skrivit romaner som lite bygger på en slags släktforskning, och det låter ju som någonting som skulle kunna bli hur tråkigt som helst. Men tvärtom, det här är något av det bästa jag har läst de sista åren. Nästa år i Berlin och Goodbye Bukarest heter de här, där hon går tillbaka och forskar i vad som hände egentligen, hennes mors släkt framför allt under andra världskriget och efter. Jättebra, starka romaner, och det är jag vet att det är en tredje planerad, så att vi hoppas intensivt att hon ska få till den också, för det är mycket man är nyfiken på, som hon har antytt att man kanske ska få veta om hon kommer ut med den här tredje boken. Så det var mycket på bokstaven S. Tack för idag.